Jag ville bara ta undan er lite för att jag tyckte att det känns lite jobbigt här. Och inför kvällens rosceremoni så vet jag faktiskt inte hur jag ska göra om jag får en rosa Simon. Så jag känner bara att jag vill att ni ska veta om det. Okej. Vad är det du känner? Alltså jag känner mig mest väldigt osäker. Mm. På själva situationen eller på Simon? På situationen. Mm. Så det är inte Simon i sig. Jag har känt att det här kanske inte riktigt har varit någonting för mig faktiskt. Jag känner att situationen och det runt omkring här gör att jag inte känner mig helt bekväm. Ja, det är ingenting med han, utan jag känner liksom att jag vill åka hem. Mm. Du har bestämt dig eller funderar du lite fortfarande? Ja, jag funderar lite fortfarande men jag känner mig väldigt osäker. Mm. Jag vill jättegärna prata med Simon. Men jag kommer heller inte liksom armbåga mig fram här. Jag är inte här för att tävla, utan jag är här för känslornas skull. Och om han inte ens ser mig, alltså det är inte därför jag är här, för att butta undan en annan tjej. Jag vill gärna att vi bara håller det mellan oss så länge. Självklart. Så får vi se hur det blir liksom. Mm.